Nu välkommen upp på scenen inrikesminister Mikael Damberg. En varm applåd. Tack Annika. Är det fler än jag som är nyfiken på vad Dan skulle ha sagt om jag inte hade ropat att jag var här? Jag tyckte det var ganska spännande att höra i alla fall. Han blev lite mer modest där efter det. Men då kanske jag ska börja med det. Därför att på torsdag fattar regeringen 2 beslut om nya uppdrag till MSB. Det första beslutet kommer att handla om att ni får ett breddat uppdrag att jobba med utbildningssatser. Inte bara mot de grupperna av myndigheter och organisationer ni jobbade med förut, utan hela offentliga sektorn. Där vi har en ambition att MSB går ut bredare med utbildningsinsatser kopplat till de här frågorna till hela offentlig sektor. Det andra, och det kanske, och då ska titta särskilt på mindre myndigheter och deras kapacitet och kunskap i detta för att se om det behövs ytterligare insatser just kopplat till de mindre myndigheternas arbete. Det andra uppdraget är att ta fram en struktur för uppföljning av det systematiska informationssäkerhetsarbetet i offentlig förvaltning. Vi behöver inte bara ta fram nya mål och nya utbildningssatser. Vi måste också hitta ett gemensamt sätt att utvärdera om det här fungerar och därmed också ge oss och MSB och andra myndigheter verktyg att också sätta in insatser eller styra resurser dit det behövs. Så på torsdag får ni 2 nya uppdrag där regeringen har ökade förväntningar på er att ni också kommer att fortsätta driva det här arbetet framåt. Jag valde att kontra lite där. Men jättetrevligt att få komma hit ändå och tala om mitt och regeringens perspektiv på det här viktiga området. Imponerande att se att ni fyller hela stora salen här också. Det här är ju väldigt mycket de experter i Sverige och berörda myndigheter som jobbar med det här varje dag. Ni kan ju egentligen mycket mer om sakfrågorna än vad jag kan som relativt nytillträdd minister, men jag känner ett väldigt stort intresse för de här frågorna och regeringen sätter väldigt stort värde på det arbete ni gör varje dag, men framförallt så har vi stora förväntningar på er på det här området. Varför? Jo, därför att Sverige är ju ett land som ligger i många utsträckningar och vi vill att Sverige ska vara ledande i den digitala utvecklingen. Det här är ju ett litet lands stora fördelar att vi kan springa väldigt snabbt i innovationsarbete, i nyutveckling. Och det är det som bygger mycket av vårt lands välstånd. Ekonomiska välstånd i form av export och utbyte med andra länder. Det är ingen slump att jag tidigare som näringsminister fick åka till stora länder som ville ha innovationspartnerskap med lilla landet Sverige med 10 miljoner invånare. Det beror ju delvis på den kunskap och den spetskompetens vi har på det digitala området. Det ska vi slå vakt om och utveckla. Men vi har också genom en del hårda erfarenheter lärt oss att gapet också finns där. Mellan det skydd som måste finnas där och den innovationskraft och den framåtdrift vi ska ha i både hela samhället men framförallt nu när vi talar om den offentliga sektorn och inte minst myndigheters arbete, att det måste vara tryggt och säkert. Det förväntar sig också medborgarna. Och det sker väldigt mycket på det här området när offentlig sektor. Det finns ju inte en myndighet eller offentlig organisation som inte idag jobbar med digital utveckling. Och det gör de både för att de vill förbättra för sina medarbetare som förväntar sig att det finns verktyg och stödsystem för deras arbete som är effektivt och bra. Men det andra är att våra medborgare också förväntar sig att den offentliga sektorn hänger med i utvecklingen. Man förväntar sig nästan att det bara ska vara ett klick bort som medborgare att komma i kontakt med den offentliga verksamheten. Det här driver väldigt mycket framåtdrift just nu i hela den offentliga sektorn. Det är fantastiskt och det är bra. Men om man då har det perspektivet att Sverige ska vara ledande i den här utvecklingen och våra offentliga organisationer och myndigheter ska driva på och förenkla både för medarbetare och medborgare, då kommer ju också arbetet. Hur jobbar man då med säkerhetsfrågorna? Inte i efterhand, utan när man driver utvecklingsarbetet. Att man redan från början tänker rätt. Och det är inte alla myndigheter och organisationer som kan det här än tillräckligt bra. Och därför är ni som expertmyndigheter enormt viktiga med både dela utbildning, kunskap, råd,
Men också att man ställer krav från regeringens sida att man måste bedriva ett systematiskt arbete på det här området. Det måste upp på ledningsnivå i organisationer att man förstår att det här är en fråga som man måste jobba med. Och det blir inte billigare att jobba med frågan senare och försöka täppa till de här luckorna i efterhand. Det blir bättre om man tänkt till från början. Så där har vi, det försöker vi ha fokus på. Det hänger ihop inte bara med den här tekniska utvecklingen. Det handlar ju också om en ny säkerhetspolitisk utveckling. Och låt oss vara tydliga med det här rummet. Vi har ett nytt säkerhetspolitiskt läge i vår del av Europa och världen som innebär större hot. Vi ser hur också stater agerar i Sverige, mot Sverige, regelbundet. Antingen med att hämta in information eller kunna förbereda möjliga attacker i framtiden. Och spionage och också företagsspionage som de har sysslat med under en längre tid mot vårt land. Det här ökar därför vi är ett litet, öppet samhälle. Det finns väldigt mycket information som finns i öppna kanaler i Sverige. Vi har inte alltid värdesatt hur vi hanterar den information som finns i vårt demokratiska samhälle. Det arbetet måste vi göra för att också skydda och hålla de här krafterna borta. Så det är också ett säkerhetspolitiskt tänk som vi måste ha in i det här arbetet när vi tittar framåt. Och då är jag tillbaka med att det här måste bli en ledningsfråga. Det måste på en högre nivå i respektive organisation måste det här prioriteras. Om man då tittar på statens roll eller de nya hot som finns på det säkerhetspolitiska området så ser vi har ju sett cyberattacker både mot Sverige men framförallt också mot flera andra länder som har fått stora konsekvenser. Antingen för privat verksamhet eller för offentlig verksamhet. Och det här, i den här gråzonsproblematiken vi talar om nu säkerhetspolitiskt, där liksom gränsen för mellan vad som är en konflikt eller ett land som ändå flyttar fram sina positioner för att styra samhällsutvecklingen eller påverka samhällsutvecklingen i andra länder, där blir hela cybersäkerhetsfrågan helt centralt för Sveriges förmåga att stå emot och kunna fatta våra egna välgrundade beslut i olika frågor. Det finns ju enorma risker också med det uppkopplade samhället. Vi talar nu om Sverige som om ambitioner att bli uppkopplade. Inte minst vi har ett av de ledande 5G-företagen i världen i form av Ericsson som talar om hur många prylar som kommer uppkopplade bara på några års sikt. Det är klart att det innebär också enorma utmaningar i form av säkerhet och sårbarhet. Och det måste vi planera för och jobba med från dag ett när vi tittar på det här framöver. För ni kan ju själva tänka er vilka sårbara system vi har för el, vatten, telekommunikation. Det finns så många centrala system i vårt samhälle, trafiksituationer och annat, som är beroende av digital teknik idag och som det finns möjligheter för en angripare, oavsett om det är en stat eller en aggressiv annan aktör, att kunna ställa till med väldigt stora konsekvenser för vårt samhälle, både för liv, hälsa och välstånd i Sverige. Så det här är viktigt och det ska ni förstå att det här är en fråga som regeringen tar på absolut största allvar. Vi har ju försökt jobba nu sedan ett antal år tillbaka med den här nya, första gången vi har en egentligen nationell strategi för det här området. Vi har också bett om myndigheter som är mest berörda att presentera en handlingsplan och såg vilket arbete bedrivs nu på respektive myndigheter men också i samverkan med andra. Det där arbetet måste fortsätta. Men vi håller också från lagstiftarens sida på att skärpa kraven. Inte minst via lagstiftningar att man måste i vissa samhällskritiska verksamheter ha en höjd beredskap. Vi har nya säkerhetsskyddslagstiftningen som sätter helt nya krav på både privata och offentliga aktörer att gå igenom detta. Så det här är ett arbete som vi successivt kommer att öka och vrida om kranen på. Men jag vill också vara tydlig med att som land beträffat så kommer det inte bara avgöras av våra spetskompetenser. Det kommer att avgöra den allmänna grunden och den allmänna säkerhetsmedvetandet. Så vi måste lyfta lägsta nivån i systemet för att kunna få ett tryggare Sverige framöver. Jag är lite orolig för, ni vet att vi har infört en rapporteringsskyldighet för myndigheterna. Att man ska rapportera, 2018 rapporteras en knapp tredjedel av de rapporteringsskyldiga myndigheterna en eller flera allvarliga IT-incidenter till MSB. Det inkom rapporter om 297 incidenter och av dessa polisanmäldes bara 21 stycken. Trots att 73 klassades som någon form av angrepp. Det här är inte bra.
Vi har infört rapporteringsskyldigheten för att vi vill ha in rapporterna. För annars kommer vi inte kunna se mönster. Annars kommer vi inte kunna dra slutsatser. Annars kommer vi inte kunna sätta in åtgärder. Och det är också viktigt att polisanmäla. För annars kommer polisen inte få den kunskap de behöver för att över tid bli ännu vassare på det här området. Så om jag vill, vi har inte infört en rapporteringsskyldighet bara för skojs skull. Vi har gjort den för att vi vill ha in den informationen. Även om det är jobbigt att erkänna att man blir utsatt för ett angrepp, så är det första stegen för att bli mer säker och robust inför framtiden. Ingen kan ensam lösa de här säkerhetsutmaningarna. Man kan känna sig ganska ensam, tror jag, om man jobbar på en myndighet eller en organisation och känner man att det här är ganska övermäktigt att jobba med. Jag tror att ni, i den här konferensen så ser man att ni är inte ensamma. Det är många som jobbar med de här frågorna, och vår gemensamma förmåga avgörs också av vår gemensamma kraft. Och det var också en av anledningarna till varför regeringen har valt att ge ganska mycket tillit till ansvariga myndigheter när vi nu går framåt till cybercentret till exempel. Jag ska återkomma till den på slutet. Men vi måste bygga på de erfarenheter och kunskap som finns hos ansvariga myndigheter när vi går framåt. Från regeringens sida kommer vi fortsätta att bedriva ett uthålligt och systematiskt arbete med information och cybersäkerhet. Vi vill, syftet och målet är att stärka hela samhällets motståndskraft mot intrång och attacker. Och en av målen är ju att få alla myndigheter att få både kännedom om hot och risker, ta ansvar för sin information, men också bedriva ett systematiskt informations- och säkerhetsarbete, och att alla måste ta det ansvaret. Jag nämnde förut det uppdrag som ett antal myndigheter fick för att ta fram en samlad handlingsplan. Vi vet att ni fick ganska kort tid på er, kan säga det. Men vi ville ha en samlad bild av vad är det nu som sker på området kopplat till de mål som finns i strategin. Det är också ett verktyg för oss att se över tid, var finns de vita fläckarna? Var sker det för lite arbete? Var måste vi sätta ökat tryck? Men nu är det här arbetet igång, och vi känner att det är framåtdrift i det här arbetet. Så vi vill också ge förtroende till myndigheterna att jobba framåt utifrån de gemensamma satta målen. Några ord om regeringens viktigaste prioriteringar när vi tittar framåt den här mandatperioden. Ett område som kanske inte alla här kanske inte tänker som ert viktigaste område, men jag ser några i blå uniform här som har det som sin viktigaste uppgift. Trycka tillbaka den organiserade brottsligheten. Det är också en del av det informations- och säkerhetsarbete vi måste göra. Därför att mycket av de här, den nya tidens kriminalitet använder också digitala verktyg i allt större utsträckning. Så för oss kommer vi vilja klämma åt, inte minst den organiserade brottsligheten, från alla olika håll. Och då är också de digitala frågorna en del av detta. Men också minska deras möjlighet att använda sårbara system, oavsett om det är medborgare eller någonting annat, för att jobba med bedrägerier och skaffa sig nya inkomstkällor och så. Så jag vill nämna det som ett område som vi har väldigt stort fokus på och kommer fortsätta ha och förväntningar på. En sak som jag tror många politiker har dåligt samvete för, kan nämna det, Budapestkonventionen. Jag åkte som nybliven inrikesminister på en konferens typ någon vecka efter jag blev tillträdd. Jag visste inte vad Budapestkonventionen var. Det var inte bra. Jag har lärt mig det. Och jag kan säga det, de som har väntat sedan 2001, eftersom vi faktiskt, det var väl då arbetet började och Sverige sa att vi skulle ansluta oss till det här. Men vi har inte ratificerat den. Vi har inte gjort arbetet hela vägen igenom. Och det tänker vi göra. Så nu inom mycket kort så jobbar vi nu i regeringskansliet med att kunna tillträda den här konventionen så snart som möjligt. Så vi jobbar med lagrådsremiss. Så de av er som har undrat varför det här har tagit väldigt lång tid kan veta att det där ska vi framåt i. Vi har ju väldigt mycket på plats, men det finns vissa element i detta som Sverige faktiskt inte har skött sig på. Och det måste vi bocka av för att kunna tillträda konventionen. Men det ska vi göra. Framtiden i övrigt. De här nya uppdragen till MSB är ju ett uttryck för att vi nu växlar upp arbetet ytterligare med både utbildning och stöd, men också en struktur för uppföljning. Det kommer behöva jobba över tid för att fler aktörer i offentlig sektor faktiskt ska kunna jobba med det här seriöst och att vi har en helhetsbild av vad som kommer behöva göras. Avslutningsvis vill jag säga någonting om centret för cybersäkerhet. Ni som lyssnade på statsministern här om
veckan var jag i Dagvild. Och regeringsförklaringen var noga med att säga att han anser att det här centret ska starta nästa år, 2020. Det betyder att vi har ganska kort tid kvar innan det här cybercentret ska vara upp och running. Men jag har stor förväntan på det. Jag tror att det kommer gå bra. Och vi valde att inte från början från regeringens sida spesa upp allting. Utan vi valde att ge förtroende till myndigheterna att nu försöka jobba tillsammans om en modell för vägen framåt. Vi har höga förväntningar på det. Vi har sett hur andra länder har jobbat på det här området. Men vi vet också att det handlar inte om att bara bygga någonting helt nytt. Det handlar om att stärka den gemensamma förmågan i Sverige hos de myndigheter som redan idag har specifika ansvar på de här områdena. Så det kommer vi återkomma till inom väldigt kort med ytterligare uppdrag för att ta den här frågan framåt. Därför att vi ser det som väldigt viktigt. Avslutningsvis, det händer väldigt mycket i omvärlden. Den digitala utvecklingen kommer bara att fortsätta rusa framåt. Det öppnar enorma möjligheter för ett litet exportberoende land som Sverige. Som återigen blev utsedda till EUs innovationsledare. Kul framework för oss att jobba inom. Men då gäller det att vi tar de här frågorna på större allvar. Jag tycker vi gör det i Sverige. Jag tycker den här konferensen är ett uttryck för det. Jag tycker de myndigheter som har mest kunskap på det här området sätter väldigt mycket tryck på den här frågan nu. Och ni ska veta att vi har höga förväntningar på er. Inte bara att täppa till luckor och stå i försvarsställning utan faktiskt bygga systemen smart från början. Vi kommer göra mer för att lyfta de här frågorna upp på högsta nivå så att man inte gömmer sig utan tar dem på ansvar oavsett vilken aktör det är. Det finns de som tror att vi kan lyfta ansvaret till någon helt annan aktör. Det kommer inte att fungera, mina vänner. Alla aktörer måste ta sitt ansvar. Annars kommer hålen att bli för stora. Så det är den stora utmaningen. Att använda både myndighetsstyrning, utbildningsinsatser, uppföljningssystem. Så att alla aktörer tar sitt ansvar. Märker vi att någon inte tar sitt ansvar, då måste det få konsekvenser. Då måste det leda till utvecklingsarbete. Men att tro att någon annan ska förstå vilken information som är den relevanta och den viktiga informationen att spara. Att tro att någon annan ska få förstå hur de här systemen ska bli säkra över tid. Det kommer inte gå. Det måste den organisation som är expert på området faktiskt hantera. Annars kommer det här inte gå bra. Ni har ett spännande program framför er de här kommande dagarna. Jag hoppas och tror att ni kommer inte bara lära er mer under de här dagarna. Utan också knyta kontakter med flera personer som ni kan ha nytta av i ert vardagliga jobb. Kanske kan ni också dela mer av kunskaper som just ni har till någon annan som behöver de här kunskaperna. Det är i alla fall min förhoppning att det är så vi jobbar som bäst i ett litet framåtdrivet land som Sverige. Att våra myndigheter också och aktörer faktiskt jobbar tillsammans för att utveckla det gemensamma säkerhetsarbetet i Sverige. Vi har mycket att göra, men det är ett viktigt uppdrag och jag har stora förväntningar på ert arbete. Tack! Tack så mycket för det, inrikesministern. Du, jag tänkte, jag hade en fråga och så tänkte jag att nej, den är ingen idé att ställa för du kommer ändå inte svara på den. Men nu i andan av att du nu avslöjade de här regeringsbesluten på torsdag så tänkte jag ändå att du kan ju också avslöja någonting om budgetpropositionen imorgon. Är det någonting där, apropå liksom det här att det kostar, säkerhet kostar, som du skulle vilja lätta ditt hjärta om? Nej. Nej, men vi presenterar hela budgetpropositionen imorgon, men nej, det är det inte. Nej. Det var ett gott försök. Då vill jag fråga dig så här istället. Daniel Eliasson sa här i inledningen, han pratade om digitaliserings- och sårbarhetsgapet, det fortsätter att öka. Och inte minst säkerhetspolisen brukar påminna oss alla om att gapet mellan hot och skydd växer. Hur länge är det acceptabelt att detta gap bara ökar? Eller är det så att vi ska liksom drabbas av någon form av vanmakt ändå och känna att det är så det kommer vara? Vi kommer liksom aldrig riktigt kunna krympa det gapet och det gäller bara att hänga med så gott det går. Hur ser du på det? Ja, men vi från regeringens sida har ju lyssnat på myndigheterna under en längre tid och det här är ju inte en helt ny kunskap. Det här är ju någonting man har sagt nu under ett antal års tid när man gör analyser av att det blir ett växande gap. Och vi har samma analys. Vi frågasätter inte våra expertmyndigheter i den här delen. Däremot så tror jag att det går att vända. Är det lätt att vända? Nej, det är det inte, för det är så många samhällssektorer som berörs.
och digitalisera. Nu är vi digitaliserade. Förstår ni? Det var en fas när vi gick från ett samhälle som inte var digitaliserat till ett digitaliserat samhälle. Det är klart, i den fasen blir vi mer sårbara. Men när vi lever i ett digitalt samhälle, då måste vi lära oss att leva i det digitala samhället och därmed tänka system från början och säkerhet. Så det är klart, vi lever i ett osäkrare samhälle idag än innan digitaliseringen. Men går det att lära sig att leva i ett sånt här samhälle? Ja, det gör det. Och då betyder det att vi också måste riskvärdera. Vissa verksamheter kan inte vara hur öppna som helst. Annan information måste ligga för sig, inte kopplat till ett öppet nät. Vissa uppgifter måste ha en hög kryptering eller säkerhetsnivå, medan andra system kan vara öppnare. Jag förstår att gapet fortfarande växer, men jag tror att vi med ett systematiskt arbete och ansvar på alla nivåer kommer att kunna vända det. Men vi kommer fortfarande leva ett osäkrare samhälle i den meningen idag än för 20 år sedan, därför vi är digitala och det lämnar fler öppningar. Mm. Du tog upp att de här 7 myndigheterna som är arrangörer av konferensen, de har på regeringsuppdrag tagit fram den här handlingsplanen utifrån säkerhetsstrategin som då kom 2017. Du nämnde själv att de hade kort om tid på sig och sådär. Är du nöjd med den där handlingsplanen och de planerade åtgärder som redovisas i den? Ja, men om jag ska vara riktigt ärlig, jag är ganska imponerad över att det var så mycket som var på gång i myndigheterna, det kan jag säga. Men jag har också respekt för att allting inte var genomarbetat i den här första planen. Så jag har ganska stora förväntningar på nästa handlingsplan som kommer, vad blir det, i mars eller början på nästa år i alla fall. Och framförallt då har man ju haft tillräckligt lång tid på sig för att vi också börjar kunna dra slutsatser. Finns det områden här som saknas? Finns det liksom vita fläckar som jag nämnde? Men det finns ju också de som säger, är den här strategin perfekt utformad? Jag vill bara säga, vi har så pass mycket att jobba med och det är så pass centrala mål och inriktningar i strategin. Låt oss se till att börja beta av och få kraft i det strategiska arbetet innan vi börjar nu ändra målbilden. Vi måste framåt och vi måste upp med lägsta nivån. Och jag tror att vi kommer att hitta områden där samverkan kommer behöva bli ännu bättre mellan myndigheterna i nästa rapport som kommer. Men vi är nöjda med att det gick så snabbt att rapportera. Vi ser att det är mycket på gång. Men jag kan inte säga att vi kan göra en hel avstämning mot strategin och säga att nu är vi på väg mot målen på alla de här områdena i strategin. Där är vi nog inte än, om vi ska vara riktigt ärliga. Men det är inte så att ni ser framför er att strategin som sådan kommer revideras i närtid, utan du håller fast vid de 6 prioriterade områdena som läggs fast i strategin. Det finns inga skäl att ändra. Nej, jag tror att vi måste vara lite uthålliga i det här arbetet och då måste man våga hålla fast. Även om man kan komma på en 7:e eller 8:e eller 9:e fråga som borde vara lika prioriterat. Vi måste upp i nivå och vi måste ha ett systematiskt säkerhetsarbete. Då kan vi inte ändra målen hur snabbt som helst. Nu måste vi jobba mot det här. Sen får vi säkert ha en diskussion om att vi ska tilta den där strategin på något liksom någon gång framöver. Men det är inte där vi ska börja. Vi ska börja leverera och mäta och se till att vi sluter de här gapen. Och det är det viktigaste tycker jag. Det får vara sista ordet till inrikesministern som ska få en present. Om du bara dröjer kvar ett litet ögonblick så önskar vi alla lycka till inför morgondagens presentation av budgetpropositionen. Och så får vi läsa den noga och se om det var några nyheter i den. Tack så mycket. Tack.